Tjenare kisen! Mogge Mogge Lito här. Fan vad fett. Hej, har ni hört att cykel på köpet gör någonting med humöret? Det är sant! Spana bara in den här killen. Alltså det sägs i reklamen att cykel på köpet gör någonting med humöret. Och jag kan bekräfta att det där stämmer för... man blir så jävla förbannad när man ska montera ihop den. Fuck! Var inte värsta fjanten. Kom till Elgiganten. Den gör något med humöret. Du betalar inte ens öret. Ja, du gör värsta dealen. Sen kan du skippa bilen.